Hej, det här är nyheter från VK. Efter VKs granskning av fusket inom studiefrämjandet räknas nu en stor del av deras verksamhet de senaste åren bort. De kommer också att tvingas betala tillbaka statsbidrag som motsvarar den mängden verksamhet. Vi vill återkalla drygt 125 000 studietimmar. Och det är faktiskt hela 60% av den inrapporterade verksamheten. Och det är givetvis otroligt mycket. Framförallt är det en stor verksamhet som vi har strukit 100%. Och det är när det gäller Preys verksamhet som har varit på Umeå universitet. Idag lyckades elever på Dragonskolan få direkt kontakt med rymden. Via radiolänk fick de ställa frågor till den svenskättade amerikanske astronauten Kjell Lindgren på den internationella rymdstationen ISS. Pussa Standing Man, vissla gubbe Noah baklänges och steppa på Renmarkstorget. Det är utmaningar som Norrlandsoperan gått ut med i veckan för att locka nya besökare och bekämpa fördomen om att det som sker på Norrlandsoperan är fin kultur. Se Umeåborna utföra uppdragen i inslaget. Häng med hem till Umeå Designern bakom företaget Cialoe som förra året omsatte miljoner på sina posters. Här blandas hypermodernt med bland annat ett matsalsbord gjort på gammalt fäusplank, eller som man skulle säga på rikssvenska, fähusplank. Ta det lugnt i trafiken. SMHI ligger ute med en varning för kraftigt snöfall längs kusten i länet under eftermiddagen och kvällen. Längre inslag om det jag tagit upp i VK 100 här idag, det hittar du på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses!